Hej allihopa, idag tänkte jag göra en stor sommarhaul för att det har varit väldigt bra väder den senaste tiden och då har jag insett att jag inte har så många sommarkläder så att jag var på stan med mamma och köpte lite nya grejer och så har jag köpt lite innan och sen så har jag även fått hem ett paket ifrån Beauty Bay med lite smink så att jag tänkte visa det i den här videon också men ja, jag tycker att vi kan börja med sminket. Jag har alltså beställt hem lite smink på en hemsida som heter beautybay.com. Jag kan länka den i beskrivningen om det är någon som vill veta. Och jag tycker att det är en jättebra sida för de har super många olika bra märken som inte finns i Sverige och sånt. Och så är det gratis frakt. Så att det är superbra. Och då köpte jag hem lite grejer. Det första är en ögonskuggspalett ifrån Too Faced. Det är då Too Faced Natural Eyes Palett. Och den här köpte jag hem för att jag ville ta den ett tag och för att den har lite färger sånt som jag tänkte att jag kunde ha på balen. Så att det är 9 färger och Too Faced paletterna har ju så här så att det är 3 olika liksom lux eller vad man ska säga. Lux. Och då är det då Day som innehåller 3 helt matta färger och det är en typ vitaktig beige highlighting färg och sen så 2 lite bruna färger och sen så är det Classic som är lite mer röd rosa så här roséfärg typ den här är lite champagnefärgad. Den är lite rosa och den här är mörkbrun glittrig. Alla de här är glittriga. Och sen så är det Fashion. Och Fashion innehåller en brun matt och en guldig glittrig och en mörkbrun glittrig. Så att den här innehåller lite av varje. En perfekt palett att ha med sig när man ska någonstans eller när man vill vara extra fin. Och jag kan swatcha någon färg. Jag kan ta den här och den här. Och då blir det så. Jag vet inte om ni ser, men jag tog 2 färger här så att det är väldigt bra pigment. Eller de är väldigt pigmenterade och bra. Så att jag älskar den här. Den här kostade, jag tror den kostade 350 eller sådär, 380 kronor. Jag vet inte exakt, men det kostade den i alla fall och jag är supernöjd. Den andra saken jag köpte från Beauty Bay var den här Urban Decay Naked Flushed paletten. Och den här har jag också velat ha väldigt länge för att den verkar så himla bra och det är den verkligen. Den innehåller en bronzer, en highlighter och en blush och de är liksom sektionerade olika tjocka bitar för att man använder mer bronzer än till exempel highlighter så därför är de här olika stora och det tycker jag är väldigt smart. Så att jag tycker att de här färgerna är väldigt fina och vardagliga och den här är perfekt om man ska typ resa någonstans så behöver man inte ta med sig 3 olika produkter. Kan man bara ta med den. Jag kan visa. Oj, nu tog jag väldigt lite där. De ser ut så. Man ser inte så bra. Bronsen är ganska svag. Och rougen är väldigt starkt pigmenterad. Så att det är lite olika men den är i alla fall väldigt bra ändå. Och den här kostade 280 kronor tror jag. Alltså jag kommer inte ihåg priserna exakt men ni kan gå in på sidan själva och kolla. Men den kostade runt 250-280 kronor. Så den gillar jag väldigt mycket. Och sen den sista saken som jag köpte ifrån den här hemsidan är en Urban Decay Primer Potion. Och den här har jag också velat ha väldigt länge som jag säger om alla saker. Men det är sant. Oj. Ja, alltså jag ville ta alla saker länge för att de verkar superbra. Så att jag köpte den här och det är då en ögonprimer som är long lasting. Och hittills verkar den här skitbra. Den kostade 180 någonting kronor. Och jag är supernöjd. Sen så har jag även köpt lite kläder, eller en del kläder, för att jag rensade ut min garderob lite. Och jag har bland annat lite grejer där, jag vet inte om ni kan se det, men jag har lite kläder här som jag kanske ska ha en bloppis på om ni vill det. Så om ni gillar den, så om ni vill ha en bloppis så är det bara att tumma upp den här videon, så kan jag göra det. Men den första affären jag köpte
lite saker på var Sara, för att I love Sara. Och den första grejen är då en blus, nej det är inte, det är ett linne. Ett linne som är vitt med lite så här fint tyg, jag vet inte om jag ska säga, eller vad det, jag vet inte vad det här kallas, men det är i alla fall sånt här tyg. Och jag tycker att den här är superfin och jättebra i sommar. Den funkar till liksom lite finare tillfällen, men även om man vill vara lite fin till vardags. Och sen så köpte jag även ett par ljusa vanliga jeans, för att mina har blivit väldigt, mina andra har blivit väldigt dåliga. Så att, och jag har på mig dem just nu, så att jag orkar inte liksom ta upp och visa dem här, men jag har ett klipp som ni kan kolla på hur de ser ut på. Men de har i alla fall. Och just det, den här linnet kostade 299 kronor och jeansen kostade 279 kronor, tror jag. Så det var väldigt bra pris. Sen, nej just det. Vänta. Jag har även köpt mina balskor. Också från Sara, för att Sara har allt och jag vill köpa allt. Och då har jag i alla fall köpt de här. Det är ett par svarta skor med en lite tjockare klack och guldband här uppe. Och jag tycker de här är supersnygga och simpla och liksom, jag vill inte vara den här tjejen som har så här 13 cm klackar på balen som jag inte kan gå i, så därför har jag de här som är lite lägre, för då kommer jag känna mig bekväm hela kvällen. Så att de här gillar jag jättemycket och de kostade 399 kronor. Sen så var jag inne på Brandy Melville. Och där köpte jag en super mjuk tröja, eller t-shirt, som är lite rosa beige färgad och den ser ut så här. Den kostade 210 kronor och jag älskar den. Alltså den är sinnessjukt mjuk. Jag hade kunnat köpa allt i hela Brandy Melville-affären enbart för att allt är så jäkla mjukt. Så att jag älskar den här. Och sen så var jag inne på en affär som heter Flash med mamma. Och jag har typ aldrig varit inne där. Jag brukar inte köpa någonting där. Men då var vi i alla fall inne där tillsammans. Och då hittade jag den här blusen. Som är vit och ljusblå med lite mönster på. Och jag tycker att den var väldigt fin. Och passar liksom till sommardagar, kvällar. Jag tycker den är superfin. Och jag hade dock haft ett linne under. Jag har inte det på klippet, men alltså om jag ska på mig den här i verkligheten hade jag nog haft ett linne under, för att den är ganska see-through. Så att det hade jag gjort. Och den här kostade, vad kostade den här? Den här kostade 299 kronor. Sen så var jag inne på Gina Tricot och där köpte jag en del grejer, för de har fått in jättemånga fina saker nu. Och det första jag köpte var ett par vita jeans, för att mina andra vita jeans är för korta. Så jag köpte ett par vanliga vita basic jeans och de här kostade 399 kronor. Och väldigt bra att ha, skitsnyggt med vita jeans i sommar. Och sen köpte jag även lite tjockare tröja, fast den är inte alls tjock, den är ganska tunn. Alltså vad, va? I alla fall, jag köpte en tröja som, nu är den här ute och in, det är därför jag bara babblar på. Men jag köpte en tröja som är ljusblå och har lite text på. Så här ser den ut. Och den kostade 199 kronor. Och sen så köpte jag en vit blus slash linne topp t-shirt sak, jag vet inte vad jag ska säga. Jo, det är en blus typ. Som ser ut så här och den är vit med typ hål som gör att den har jättefina detaljer och samma sak på armarna. Så att den här tycker jag är superfin. Den är jättefin på, den kanske inte ser så speciell ut när man bara håller i den, men på är den superfin. Och den kostade 249 kronor. Och sen så köpte jag också en rosa t-shirt, för att det här är en jättebra basplagg liksom i sommar, så vill man vara lite färgglad, för att jag har typ bara gråa och svarta och vita tröjor. Så att en rosa t-shirt är
perfekt. Och den här kostade 99 kronor, så det var väldigt billigt. Jag kanske går tillbaka och köper i någon annan färg, för att de har i typ all the colors in the rainbow. Nej, men de har väldigt många färger, så jag kanske går tillbaka och köper en till. Och sen den sista saken jag köpte på Gina Tricot är det här linnet som är mörkblått med turkosblå och rosa blommor och blad, väldigt fin. Den går, alltså den är lite längre där fram och där bak, vilket jag tycker är en väldigt snygg detalj. Och den här kostade 99 kronor också, så att det var jättebra. Sen så den sista saken jag köpte av i den här halen är från Big Book, och det är en klänning som jag tycker är superfin och den är perfekt till sommaren. Den är typ benvit med blommigt mönster på i rosa, röd och lite liksom grönt. Så att, och så har den lite sån här fluff där fram. Och jag tycker den här är superfin och jag är jättenöjd med den här. Det är verkligen perfekta sommarklänningen tycker jag. Och den här kostade 199 kronor och jag tycker att den är väldigt fin. Ja. Så det var alla saker jag hade att visa i den här halen tror jag. Jag hoppas att ni gillar den. Om ni gjorde det får ni ge den här en tummen upp. Och även om ni vill att jag ska ha en bloppis. Kom ihåg att kolla in min blogg och Instagram och sånt där. Jag har alltid det länkat i beskrivningen om ni vill checka in det. Och kom ihåg att prenumerera på min kanal så hörs vi sen. Puss!